Tjena! Tjenare du! Vad gjorde du i helgen? Spika faktiskt upp en hylla, vet du. Ja, en hylla säger du. Inte visste jag att du var superhändig. Jo då, jag kan använda en hel del verktyg. Ja, vad är det för verktyg vi snackar? Slagborr, Ja. men även hammare då. Vad känner du för vattenpass? Jo, vattenpass i all ära, men skruvmejsel, det är ändå en personlig favorit. Ja, jag kan ju ett och annat om skruv och spik om man säger så. Du, det kan jag tänka mig. Men då kanske du skulle vilja hjälpa mig i sommar och spika upp min nya trall. Nej, det kan bli svårt. Jag har rätt mycket bokat sommar faktiskt. Men tack för erbjudandet. Tom, förlåt! Förlåt mig! Det är okej. Nej, det är inte okej. Jag var för påstridig. Och Rosta kommer till mig och Omar och bara, ni märker att jag börjar bli förbannad va? Och vi bara, Ja. Och jag skiter på mig. Säg dina 3 ställen du vill ha hår på. Jag fick en jätteslemmig och äcklig banan. Och jag tror att den hade befunnit sig någonstans. Berätta allt om din student, Edvin. jättegärna. Jag vaknade, pigg som en lärka. Okay. Ja. Vad är klockan? Kanske 5, Champagnefrukost. stämmer. Ja. Jag vill också säga att jag hade kvällen innan hade jag och Omar hängt på en exklusiv fest med väldigt roliga människor, men som jag behöver gå ifrån. Tack. Var du och jag där? Nej, ni var inte där. De roligaste av de roliga var inte där. Så en jävligt dålig fest. Ja. Men så att jag var inte bakis, men jag var lite trött. Men det spelade ingen roll, för att jag gick upp där vid 5-tiden. Champagnefrukost hemma hos mig. Ja. Wow, hemma hos dig? Hemma hos mig. Oj. Vi drack champagne. Och frukost. Och frukost drack vi också. Och sen så tog vi bussen till skolan. Ja. Terroriserade alla morgontrötta arbetare som skulle till. Champagne och sen kollektivtrafik. Japp. Okay. Och sen marscherade vi från T-centralen till vår skola. Aha. Som ligger på led. Och på led. Ja, typ på led faktiskt. Ja. Hälsade på några snälla tanter på vägen. Vi var i skolan. Vi fällde några tårar. Vi glädjes åt att vi hade tagit studenten, liksom. Att vi alla hade fått betyg. Grät du? Jag fällde nog en liten tår. Okay. För att jag läste upp ett brev som jag hade skrivit till mig själv i ettan. Som du hade skrivit till dig själv? Och du grät över ditt eget brev till dig själv? Ja, det gjorde jag. Vad? Nej, men det var väldigt fint. Alltså, det var liksom Edvin 16 år som hade många drömmar. Och sen grät jag att ingen av dem hade gått upp. Inga av dem? Jo. Absolut. Jag drömde om att få jobba med Omar Rudberg. Stod det i det. Jävlar. Och det fick jag. Så att, det gick bra. Nu vill jag höra allting om när Omar inte tog studenten. Hur var processen? Hur var din morgon? Den morgon du inte tog studenten? Jag vaknade nog på... vänta, då ska vi se. Nej, det var lite senare, va? Ja. Nej, jag kommer inte ihåg faktiskt vad jag gjorde den morgonen jag inte tog studenten. Nej. Men när jag skulle börja gymnasiet så... Ja, du började ju faktiskt gymnasiet. Nej, jag skulle börja gymnasiet. Du hann väl börja? Nej. Jag vill minnas att vi satt och hade ångest över dina läxor. Men det var ju nu, det var ju liksom flera år senare. Okay, men det var där var ju så här, skulle börja plugga upp allting. För typ 2 år sedan skulle jag börja plugga, innan jag fick rollen. Men nu är det... Nu är det över, men när jag skulle börja gymnasiet så... Spelar artist för fan. Nej, men jag tänkte... När jag skulle börja gymnasiet så brukade jag sova på golvet på en van i USA och vara på turné. Funkar också. Oj, du var kingen. Kingigt gjort. Faktiskt. Det var nice. Var det ett aktivt val då? Att nu skiter jag i skolan? Eller var det att det blev bara så? Ja, nej, det var ett aktivt val. Ja. Absolut. Alltså jag vägrade plugga distans de första 3 månaderna på gymnasiet. Liksom. Jag hade aldrig klarat det. Men de andra grabbarna i bandet, struntade de också i gymnasiet? De gick redan gymnasiet, för jag har ju gått om ett år på grund av svenskan.
Jag och Felix hade ju vi har ju haft samma lärare. Mhm. För Felix gick ju på en skola där hon jobbade förut. Och sen så flyttade hon till den skolan som jag gick på. Mm. Vi har Hon kom till mig okej. hon kom till mig nu i våras när jag var borta och filmade säsong 2. Och bara, vill bara att du ska veta att jag förstår, för att jag har lite erfarenhet. Jag var nämligen lärare åt Felix Sandman. Oj. Och då sa jag, va? Och då sa hon, jo, jag sa att jag var lärare åt Felix Sandman. Va? Ja. Ja. Så Jag har en videohälsning från henne. Nej, Nicole. Ja. Min mormor var franska lärare till Leif GW Persson. Sant. Men hon- Jävlar. Kan han inte- franska? Nej, han är inte känd för det. Nej, min mormor var riktigt dålig. Ja. En kasslärare. Hade din mormor varit lite bättre så hade vi Så hade Leif GW... Persson Nej. suttit på... Multiview closed. Multiview is closed! No. Oh no! Oh no. Doctor Strange in the Ja, multiview nu of vi madness. ska åka in i tvn och lösa ett problem. Nice. Det här är början på en film. Det är lite Marvel över det. Tom och Det- Petter and the multiview of madness. Exakt. Mm. And the multiview is closing! Och sen hoppa in med huvudet först. Och börjar blöda jättemycket och så fortsätter vi intervjun så. Ja. Får jag fråga en fråga apropå utbildning då? Ja. Vill du hosta klart? Nej, Nej. helst inte. Kör under min fråga. Ja. Jag visste att det skulle bli så här. Ja. Vi är inte Det allmänbildare. är så oseriöst. Va? Tala för dig själv. Ni Dra är... ner honom. Vi två. Vi är inte, Ja, exakt. vi är inte allmänbildare. Om det var det du undrade. Tala för dig själv, jag är jävligt allmänbildad. Hosta klart nu. Klar. Ska jag säga 3 snabba frågor om allmänbildning då? Ja. Så får vi se om ni kan. Ja. Nej. Inte? Jo, Jo, jag vill okej. jättegärna göra det. Jo. Ja. Vad heter det här landskapet som vi befinner oss i just nu? Stockholm. Sverige. Landskap. Nej, vi är i Ja, va? Uppland. Titta! Va? Uppland. Vi är Aha. Uppland. Ja. Hur säger man banan på spanska? Banana. Nej. Du ser. Platano. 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 Yes. Ja, men det är stor banan. Bananas fritas. Om jag Nej. vinner en spansk. Det kan heta kambur också. Jaha, är kamburro en mindre? Kambur. Kambur. Jag trodde burro var åsna. Burro är åsna. Okej. Burro, det är ingen stor skillnad. Kan du den här Kamburu. låten? Jag pluggade ju spanska då i skolan. Då fick vi höra en låt där man lärde sig hur alla djuren, vad de heter och hur de låter på spanska. Mm. Känner du till den? Ja. La cabra med la gato miau. Alltså allt sånt där. Ja. Känner du till den låten? Ja. Så har Nej, jag, man lärt, kan så har ljud, jag ja. lärt mig hur djur heter på spanska. Aha, okej. Det finns ju en... Lagato miau. Ja. Är katt. Det finns ju, Lagato, när man gud. började plugga franska också, där jag gick, så lärde vi oss en låt som gick Alouette, chanty alouette, alouette, je te plumerai les coups. Och det är alltså, vi visste ju inte vad det betydde. Men det visade sig alltså att vår lärare fick alltså 20 stycken 10-åriga barn att sjunga Jag ska vrida nacken av en fågel, jag ska vrida nacken av en fågel. Och alla vi Fy fan vad brutalt. Där superkonstigt. står läraren. Ja, kul. Oh my god, vad roligt. Som Hans Zimmer. Och liksom. Exakt. Ja. Vi tänkte att vi skulle börja med en liten rolig grej. 5 snabba Ja, får vi väl se. heter det. Klassiskt. 5 snabba. Och 5 snabba frågor. ja, och det, då alltså, vi säger bara en fråga och sen svarar ni snabbt. Ja. Samtidigt då? Nej, det behöver ni inte göra. Ah, okay. För att man vill ju höra vad ni säger. Ja. Mm, Men om det blir samtidigt så gör det. så får ni 1 poäng. Okay. Men poänget betyder inget. Ja. Ja, när Fattar. grät ni senast? När fan såg jag den filmen? I förrgår. Mm. Vad såg du? Där kräftorna sjunger. Oj, var den bra? Ja. Bra. Mm. Inte, alltså inte Men bäst. du grät ändå? Ja, jag blev berörd av den. Okej. Och den var intressant. Mm. Har du läst Eh, boken? Vad sa du? Har du läst boken? Nej. Men jag har fått höra att filmen är bättre än boken. Det Jag trodde att... jag. Ja, okej. Jag har läst en bok. Paus för applåder. Mycket bra. Hur mår du? När grät du senast, Doma? Varsågod. Jag grät för ändå ett par dagar sedan. Mhm. Jag kommer inte ihåg när exakt det var.
Men inte mer än en vecka sedan. Vad var det, varför? Jag kommer faktiskt inte ihåg exakt vad det var, men det var mitt på natten när jag försökte sova och jag kunde inte sova. Ja, det kanske fick en mardröm. Nej, jag var vaken. Mm. Och sen så kunde inte jag sova, så då gick jag upp och gamade istället. Och grät. Jag grät klart i sängen. Okej. Mm. Och sen så insåg jag att jag inte kunde sova, och då så gick jag och gamade istället. Men du är en gamer också? Alltså ja, när jag inte har något för mig så gamer jag. Vad gamer du för något? LOL. Ja, du gör det. Mm. Kul. Ska vi sätta upp ditt användarnamn här så att folk får spela med det? Nej, Nej. folk får inte se vilken rank jag är på. En dålig jävel. Har du en bra rank? Högsta. Du är som en priest som inte healar. Har ni sett det klippet? Ja, det är absolut. Okej. Fast jag är Jag trodde- en sjuk priest som healar alltså. Är du det? Ja. Ja. Du är en paladin som klappar draken med ditt svärd. Exakt. Det är det enda jag kan om. Du står och gråter in i Det där är spelet WoW, också. det där är WoW by the WoW? way. Ja, det är Ah, WoW. okej. Ja, det är WoW. Det är inte Sorry. LOL. Okej, hörni, sluta nu. Jag har ju en till fråga. Ja, kör. Vad missbrukar ni? Knark. Förutom knark. Ja. Mm. Inte miss... Det är premiär för Gåsmamman ikväll. Du Jag var tvungen- brukar ju. Ja. Inte nu Nej. pratar vi missbruk. Ja, Vad har ni för missbrukar. missbruk? Gud, jag har inget missbruk. Inte? Inget? Men lite Gaming oskyldiga mitt missbruk i har man väl? natten. Ja. Vadå, vad? Gaming mitt i natten. Jag är spelmissbrukare. Ja, absolut att jag missbrukar LOL då. Ja, Absolut. okej. Ja. Ja, visst. Jag missbrukar... tänkte säga min hund, men det lät ju lite Ja, konstigt. det hade varit konstigt. Ja, Royal jag Purple. nej, jag missbrukar... jag missbrukar inte så mycket. Förutom din hund. Förutom det. Årets lögn. Min makt missbrukar jag. Nässpray, inte? Nej, Tobak? Nej. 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 Nikotin. Kändismingel. Fy fan. Nej. Nej. Men gud. Ostbågar. Och ostbågar. Ja. Kocka. Va? Kocka. Ostbågar, Omar. Coca-Cola. Nej, så mycket. Det känns som att Omar missbrukar en Voi. Ja. På vägen hit sa du att Ja. ditt hår förstördes för att du åkte på Voien. Ja. Så här. Ja. Och så åkte jag fel och då var jag tvungen att åka tillbaka och det var folk, så det var liksom... Hade velat ha en kamera som satt fast på din kropp. Som polis. Ja. Som filmar uppåt. Ja. Exakt. Är du gud. tidsoptimist? Ja, absolut. Okej. Det är jag verkligen. Det var ingen fråga från det här. Men Alltså jag missade 3 pendeltåg. Va? Ja, hur missar man 3 pendeltåg? Det fattar 10, inte jag. 13 minuter mellan varje tåg. Så då är det så här, jag måste ha minst 5 minuter på mig minst för att kunna gå dit fort och inte bara springa för att hinna med tåget. Varje gång så är det liksom, när jag ska dra så är det liksom 4 minuter kvar och då är jag liksom på väg ner från hissen och jag bara känner, antingen så springer jag för mitt liv Ja. eller så tar jag nästa, och det fick jag göra då flera gånger. Samma, Jaha, sen, så du samma var i misstag. hissen på väg ner flera gånger, men Ja. då var det... Så Men det åkte var du för upp sent, det var såhär Fan, nu 3 missar minuter jag kvar, igen. jag bara, går jag upp kommer och inte spelar hinna. LOL igen. Ja, men jag går upp och jag bara, jag ska byta byxor, så jag gjorde det och så bara, jag ska ta med mig soporna samtidigt. Ja. Och så hinner jag ju såklart inte båda två. Och då missade jag nästa. Och ja, det var Titta vad katastrof. bra det blev. Du är Det jättevacker. blev bra. Tack. Supervacker. Okej, för att det påminner lite om nästa fråga då. Vad är den absolut sämsta egenskap? Ska vi säga om varandra då? Ja, det är bra. Ja, det är kul. Okej, då Om klipper man- vi som att jag säger det. Vad är den värsta sämsta egenskap hos varandra? Ja, okej, ja. Bra fråga, Tack. Petter. Omar, kan inte du börja? Jag försöker tänka. Sämsta egenskap. Din sämsta egenskap är nog egentligen, alltså jag tycker nog att det är att du är tidsoptimist. Ja, fast det är inte jag som brukar försvara mig till inspelningarna. Oh, shots fired! Den här säsongen klarar jag mig jättebra, faktiskt. Vill jag påpeka, ute i etern. Ja, det är Jag sant. kom inte sent till jobbet en enda gång den här spelar inte säsongen. Inte jag. Nu pekar du bara på Kim. Den här gången kom jag inte sent en enda gång! Nej, jag skojar. Nej men absolut, jag köper det. Men du tar din tid i mask och kostym. Va? I Nej men mask och kostym. det här funkar inte Omar. i Framförallt när vi är klara, efter en inspelningsdag. Då tar du tid på dig. Ja. Jämför honom med Pernilla Vem är det August. som har- Pernilla August är ju liksom... Hon är borta direkt. Ja, men de vill hinner vara inte där. ens säga tack för idag innan hon... sitter i Vänta. taxi. Vem är det som varje dag måste ta av sig sminket i en kvart med sina speciella produkter i Excuse sminkrummet? me Mr. Fixa håret! Vadå fixa håret? Lek inte De tuff. fixar inte... Nej men det kommer bli... Det kommer Lek bli... inte tuff nu. På riktigt Omar. Alltså, helt ärligt. Vadå fixa håret efter inspelningarna? Ja! Varför skulle...
Sätt dig ner! Okej. Jag kommer inte på en dålig på det alltså. Ja, men nu måste du säga någonting, för annars är jag Ja, att du äter för mycket godis på sätt. Oj. Det är ändå... Man måste ändå äta mycket för att det ska bli ett problem Men för det är andra. det sitter kvar sedan jag var liten. För mycket pess. Ja, för mycket press. Pess-godis. Du vet de här små Pes. Ja. Pes. Alltså, Pes. vi hade ju hinkvis på säsong Sponsrat. 2 nu. Det vet jag inte. Men jag fick en egen låda som jag hade i min loge. Det är Coca-Cola i den där Coca-Colan förresten. Vi kanske glömde säga det, om du blev chockad. Gnugga inte ut det där. Spill på mer kaffe där. Kör på kaffe där. Kaffe på fläcken. Så wow. Vad är det här för dag? Det är Okej, inte min dag. nästa. Pes i alla fall. Ni kommer få varsitt plagg som ni kan ha på er sen resten av dagen i slutet av. Ja, så att så ni behöver inte vara oroliga. inte- Vad stod det i ert senaste sms som ni skickade till varandra? Ska jag kolla det? Jag vet ju vad du skickade till mig, jag kommer inte ihåg vad jag skickade till dig. Finns det något godis kvar? Nej. Har du mina pes? Edvins senaste till mig var ha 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 ha. Och min senaste var där om 5 max. Vilket inte stämde. Och det var... Det är roligare om man kollar lite reagerar högre upp i på hans- konversationen. Det är faktiskt roligare om vi kollar högre upp i konversationen. Omar skrev, alltså vi kommer skratta så mycket. Jag skrev, jag vet, helvete, ha ha ha. Men folk kommer gilla det, även om vi förmodligen inte får något vettigt sagt. Haha, ja. Ha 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 ha. Där om 5 max. Ni har siat framtiden. Korrekt Det är analys. helt korrekt. Ja. Hur kunde ni ana? Ja. Okej, För senast ni var här så försökte vi intervjua er separat. Jag tror Fick inte ni Edvin... Vi fick inte ut någonting från dig. Inte ett enda svar. Nej. Du var lite bättre. Men fortfarande. men fortfarande dålig. Men det är ju, ni är så ruskigt roliga, man kan inte hjälpa Ni det. är våra sämsta gäster. Ja. Säger han. Direkt efter att du hyllar. Ni är den roligaste intervjun. Ni är sämst. Och ni är de sämsta. Ja. Tack! Yes, bra. Okej, sista snabba frågan. Ja, vad Det bra här är det här. supersnabbt. Så långsamt. Ja. Det här är våra snabbaste frågor. Om ni var tvungna att göra en skönhetsoperation, vad skulle det vara? Då hade jag nog lyft ansiktet. Lyft. Oj. Hur högt upp? Tre vänner och Jerry. Säg stopp. Ja, är det Väldigt, väldigt högt. Väldigt högt, så. Okej, så att ansiktet är här uppe. båda håll. Ansiktet är här uppe. Ja. Men det kommer jag göra när jag är typ 60. Ja. Mm. Då vill jag se ut som Kris Jenner. Okej. Jag vill ju se ut, alltså jag vill vara en riktig silverräv när jag är gammal. Jag med. Tack för att fråga. Du och jag. Med käpp och sån här fedora. Men du kan få det redan nu med din skönhetsoperation om du vill. Okej, skägg. Ja, du skulle ha, okej. Ja. Transplantera skägg. Ja. Är det så? Lite skägg kanske. Jag vet inte. Vad kan man göra det? Ja. Man kan det, men det som hade Fast- varit underbart är ju om man tar från sitt vanliga hår så att det är inte så här grovt hår utan det är... Så här fjösigt. Omar gör det. Så lockigt. Nej fy Åh, fan. vad coolt det hade varit. Jättetunt som Ja. bara... Far. det bara går runt så här. Lejonman. Nej, fy Det hade varit ascoolt ju. Ja. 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 Nej. Vi får väl se. Alltså, time will tell om vi faktiskt... Men det har ju börjat få lite fjun. Jag såg att folk kommenterade din skägg, alltså du hade så här lite... På rockbjörnen. på rockbjörnen, Mustasch. så här Ja. lite snygg mustasch och skägg. Det var snyggt! Alltså det var snyggt, det var så här stylish. Va? Om Var jag det gör det? det så ser det äckligt Fast ut. var det verkligen det? Ja! Har du Alltså någon bild grejen på är det? att- ja det finns någonting någonstans, kolla här. På Ja. Instagram. Det är nu det är, Nej men alltså, jag har inte lagt ut Magnum någonting, men mustasch. jag är taggad på något. Men grejen är att Enorm. jag hade ju panik Exakt. för jag ville egentligen inte ha det så. Men de hade tyvärr ingen rakhyvel, så då var jag tvungen att rocka det. På rockbjörnen. Men... Oj. Ja, jag kan säga till när jag hittar. Dansar ut i studion. Det var allt för mig. Vi ses. det var sista finnas gången någonstans. någon såg Edvin. Här har jag hittat! Vi kom, vi, Ja, jag hittade. Okej, om ni zoomar in lite så ser man här lite grann. Kan vi se Omar Rudbergs skäggstubb? Men det är lite suddig bild också. Ja, men jag skulle inte säga att det är en grov mustasch.
Men lite snygg ändå. Ja, jag måste- Han klär i det där liksom. Jag skickade Jättefin. den bilden Lilla till mig. gosiga. Cozy. Mm. Men grejen är att, Jättenice. jag vet inte, jag känner inte att det var liksom... Nej. Det är lite Tony Starks försvunne son. Men är det skägg? Du vill inte ha lite av det här? Brösthår. Skänk. Till vad ni behöver. Åh herregud. Det fortsätter runt. Det fortsätter runt hela... Det går på riktigt, alltså om inte jag gör något åt det så går det alltså bak i ryggen, stjärten, Har du upp, här? hela vägen upp. Har du liksom hår här? Har du hår på sidan av? Nej, där har Nej. du faktiskt. Det måste vi jobba på. Ja, det kan kan jag du göra. transplantera in. Ja, Ditt Jo hår. men jag skulle gärna ha hår lite överallt. bra. Ja men, vad kul. Bra. Vad kul att veta. Toppen! Vi ska försöka Om det här komma vore vårt- intimt Det- med säg björken dina- hade säg det varit dina- första. Säg dina 3 ställen du vill ha hår på. 3 bästa ställena. Topp 10. Ansiktet. Ja, ansiktet. Bröstet. Ja, Mm. bringan. Ja, bringan. Bringa... Nipples. Ja. Skägg, ena nipples. nippel. Vi går från skägg direkt till nippels. Ja. Ja, I den ordningen. Mm. Och sen lite bröst också. Lite bröst. Ja. Sånt här vill jag ha på bröstet. Ja, men det kan man inte få. Du får bara tråkigt. Det är bara ull. jag som får det. Ja. Fan. Du har väl inget på bröstet? Nej. Så att du har... topp 3 ställen du vill ha hår. Topp 3 ställen du vill ha hår counterattack. på Edvin. Där och där. Gråt. Du behöver mer lök. Mer lök. Känner du aromorna? Upp med näsan. Upp med näsan. Bra. Det händer- Jo då. det gör inget. Men då får du pilla in i ögonen. Pilla upp den i ögonen på honom. Och så far, du såg aldrig mig. Hörni, vi måste ju säga någonting som faktiskt folk vill höra också. Och det är... Ja. Folk har velat höra det och nu har vi sagt det. Nej men Då kan vi gå vidare. säsong 2 av Young Royals har ni spelat in. Stämmer. Det är ju det vi vill höra. Mm. Ja. Hur var det att spela in säsong 2? Alltså, kul. Tack för att ni kom. Det var jättekul. Om man jämför Alltså, det med var- känslan inför att ni spelade in första säsongen till nu när ni kommer till andra. Det måste bli succé. Det måste Ribban det, är lagd. nej men det måste inte bli Det succé. måste bli succé. Okej. Ja. Ja. Alltså så här, det var en press. Mm. För att vi, alltså, Kände så här, du det? Ja, absolut. Men pressen handlade inte om att så här, det måste bli en succé. Pressen handlade för mig om att så här, vi måste bortse från att... Det är en Det succé. är, alltså, Hejo! oh. Ja. Nej men vi måste bortse från att folk vill att det ska vara en succé. Från att folk vill att det ska vara... Blev du ställd av att... Det är en superlång lins Ja, som fotar dig. orkanarman. Ja, jag Omar, kan i alla fall ja, säga... fortsätt. Det var som att han siktade på dig. Det alltså Edvin såg var hur vår kameraman Kim hade världens längsta lins som pekade mot honom i kameran. Att han står med en pilbåge. Nej, armborst. Fortsätt. Ja, Jag är Omar, redo igen. varsågod. Jag kände att det var mer en press åt att så här, att vi måste, mest för mig då, eftersom att jag kände den pressen, det var så här: jag måste göra det minst lika bra som jag gjorde det sist. Mm. Men sen om serien blir lika stor tänkte jag aldrig på, utan det var mer så här: fan alltså tänk om jag gör det sämre än säsong 2 liksom. Okay. Det var mest det. Jag tänkte nog aldrig sådär på prestation eller kvalitet. Nej. Nej men du är ju en Skönt. fucking skådis sen 1972, så Ja, att du exakt då. känner ju inte... Våren 1972. Nej, jag tänkte mest på den här pressen att säga, okej, men vi måste bortse från vad folk vill ha och vi måste kunna vara fria och kreativa. Mhm. Det var mitt raka svar. Okej. Det var det jag försökte säga förut. Känns det som att det gick igenom då? Ja, det tycker jag. Hur mycket känner ni att ni får vara med och bestämma över era karaktärer? Väldigt mycket skulle jag säga. Ja, jag tycker att det ligger på en bra nivå. Mm. Alltså det är ju hela tiden
Alltså som skådespelare är det väldigt skönt att ha den processen där vi kan liksom prata med varann och med regissören och skrattar åt. Jag är så nöjd över att vi får ett riktigt svar. Men jag är på att sabba det nu igen. Att vi kan ha en dialog och jobba fram... Sluta! Att vi kan jobba fram scenen med... Jag hatar att komma hit. Bra. Mera sånt. Kom igen nu, vi tror på dig. Att vi kan jobba fram scenen ihop. Med Så regissör. med regissör och med varann. Okej. På det sättet så har vi inflytande och det är bra. Hur får man fråga en fråga? Ja, Ja. det får man... Edvin, Omar, om jag får kalla det. Känner ni att de här karaktärerna som ni har de fått utvecklats nu till andra säsongen, eller är det storyn som utvecklas, eller utvecklas karaktärerna? Både och skulle jag säga. Eller håller du inte med? Ja, jo, det skulle jag absolut säga. Mhm. Men jag känner nu spontant när jag tänker, nu vet jag inte om det här stämmer. För jag måste verkligen dyka in i... Ja. Vad? Jag är bara spänd på vad du ska säga nu. Så känns det som att storyn utvecklas mest. Mhm. Ja. Men att karaktärerna ändå följer med liksom, i det. Men kanske inte Okej. lika mycket som storyn utvecklas typ. Nej, alltså så här. Jag tycker att jag håller med dig. Alltså, så här, Vad tror du jag menar? Jag förstår exakt vad du menar. Bra. I säsong 2 Bra, så jag är det fattar ju vi fördjupar ju karaktärerna, Ja. vilket är bra. Okej. Och storyn utvecklas, alltså den går i, alltså den liksom medvetet tar en ny riktning. Mhm. Vi har ju ett klipp från säsong 2. Och det, som du säger, det tar en lite ny riktning. Ja. Men jag tänkte vi skulle kolla på det. Vad ska vi säga till henne då? Vi får se som det är. Har ni hört att den bortadopterade finska tronarvingen är här på Hillerska? Det stämmer faktiskt att jag är här. För det där är ju ändå en lite ny tappning på, Ja. alltså jämfört med första säsongen. Ja, det var ju en längre prepperiod för den här säsongen. För att hitta den här energin liksom. Jo. Mellan oss också. Och skönt att fimpa Malte också, eller hur? Ja. Ja. Väldigt skönt, äntligen. Och jag tror att fansen kommer gilla den nya genren. Ja men jag Absolut. tror det också, faktiskt. Det, Fråga, lustig fråga. Lustig fråga. Vem är på set bland er skådisar då? Vem är liksom, vilka roller har ni där? Jag tänkte först fråga vem som var upplyftaren. Det brukar ju finnas en person som är, En som är tungviktslyftare. tungviktslyftare. Men vem är det som vad har ni för roller? Ja, Alltså, Det är som att ha ett barn med ja, men programledare. jag har inget emot det. Det var en komplimang i mina öron. Nej, men vad har ni för roller på Som set? skådisar, alltså som privatperson. alltså, Eller va? alltså jag brukar vara ganska... Eller ska vi säga om varandra då? Det blir roligare. Ni kan se om varann och gärna de som ni är med i Ja. serien. Jag känner att Edvin är... han känns väldigt så här. Alltså du är ju lillgammal, men på ett bra sätt. Du går liksom runt och snackar. Du kan liksom snacka. Han kan gå runt och snacka med vem som helst i vilken ålder som helst. Och typ så här. Bara vad skönt Erfaren. typ. Fattar du? Ja, Så han- erfaren. Som går runt och ska vara så här. Typ ordentlig men ändå så här skön typ. Så du säger att Edvin är en är det trevlig något människa? positivt? Ja, det är ett Okej, positivt, bra, bra. något Han är positivt. du är en trevlig människa helt enkelt. Ja. Ja, Som- alltså han är de en säger det. trevlig person Ja. på sätt. Ja. Han Kan- pratar med assistenterna. Kan till exempel. du namnen på alla på set? Ja, det tror jag. Omar, kan du namnen på alla på set? Nej, men Jag är jättedålig på namn, jag har det jättesvårt alltså. Alla var väl en överdrift. Petter. Ja. Ja. Men okej, vem är Omar på set då? Han är så här. Vi har haft både första och den här säsongen, säsong 2 nu, så har vi haft liksom dagar som är lite mer krävande än andra. Liksom, och det kan handla om att vi är många människor, eller att det är varmt, eller att det är kallt, eller allt vad det är liksom. Eller att det ser... Vad? Omar skulle jag ändå säga är nog den... Alltså vi är ju...
vi är ju med mest, liksom. Skryt. Tror jag i alla fall. Jag har inte statistik på det här. Nej. Men jag tror det. Mm. Det är ganska jämfördelat. Men Omar är... Men han är glädjesprid. Alltså jag vet inte hur jag ska säga det på något annat sätt. Det Ja. låter lite Ja, det är liksom fint. tråkigt. Men det är, jag menar det. Alltså det kommer från ett bra ställe. Här. Sa en men positiv det känns sak bra. också. Ja. Ja. Det är okej. Du är världens bästa person, alltså men ta inte personligt. Bara bli inte sur. Alltså det kommer härifrån. Det kommer ju härifrån, du är världsbäst i hela världen, jag älskar dig så mycket. Men vet du, så här, vi brukar Mår vara, du? Mår jag och du? Edvin brukar faktiskt vara väldigt, vi är ju ändå sköna, det måste vi ändå kunna Ja, säga. Vi alltså, är, Jag tror att vi båda har en mentalitet, alltså jag har i alla fall alltid haft den att så här, om alla mår bra så mår liksom produktionen bra. Vi har haft liksom dagar nu den här säsongen med så här många statister och vi har liksom jobbat in på småtimmarna. Då jag har gått runt och så här, alltså matat statister och liksom fläktat folk och så här, för det, och det är Ät liksom, den här tvålen. Han har lite hybris. Och så fjärtar du på så här har du lite luft. Ja, glädjespridare. Du ser lite varm ut. nej, men, och så där är Omar också, jag tror att vi båda är så. Däremot med varann, den här säsongen har vi tjafsat mer än vad vi gjorde första säsongen. men det var ju väldigt lite. Ja, Det var inte men det är värst en fortfarande, grej, vi tjafsade ju typ ingenting i säsongen. Nej, det är sant. Men ni Den kände ju inte varandra då, eller? Nej, inte på samma sätt heller, nej. Men är det svårare att spela mot varandra nu när ni känner varandra bättre? Alltså det var ju på ett sätt, för att det var ju mycket mer så här skrattigt på något jävla sätt. Alltså det var mycket mer lek, typ i tvåan, i säsong 2. Ja, vi latchade mer. Vi latchade mer för att Mm. det kändes som att så här, vi har ju det här redan, vi har gjort det här innan. Ja. Så då var det bara så här med latch, men tills typ Rosta lackade på oss, regissören, och bara ni ser att jag börjar lacka. Ja, Vi bara ja! Det var första dagen. Jaha. Första dagen, och Rosta kommer till mig och Omar och bara, ni märker att jag börjar bli förbannad va? Och Alltså vi, med dead serious, och vi bara, ja. ja, Och oj, vi, ja, jag, förlåt. alltså jag skiter på mig. Och sen efter det så bara tagning för tagning var det så här mycket bättre, Ja, ja, ja. betydligt Ja, mycket ja, ja. bättre. vi gick in med lite fel energi. Jaha. Ja. Men det var ju också för att vår första scen för säsong 2 var en Säg inte för mycket nu. djup scen. Var det för mycket? Nej. Jag vet inte. När släpper ni det? Ni släpper Vi den kommer här släppa det serien. i samband med Med premiären serien. tänkte jag. Ja, men en djup scen är bra. Djupsen. Ja. Ja. Men Men den är inte så... men folk vet ju att det kommer, det är ju en fucking dramaserie Ja, det var liksom. helt Ja, men en otroligt. stark scen. En stark, En stark scen. Ja. En stark scen som är Ja, stark allvarlig. Ja, då vill man ju inte flabba. Nej, och Nej. då flabbar vi jättemycket. Ja. Men jag tycker också att det har varit en alltså det var typ så här. Vänta, jag måste bara tänka hur jag ska säga det här. Alltså jämfört med säsong 1 så kändes det som att vi sa ju för att vi är sköna på set och lalla, men det har också varit väldigt moody i säsong 2. Vi har haft bra dagar och vi har haft verkligen inte alls lika energiska dagar liksom. Mm. Men hur Vilket kommer har det här varit- sig då, tror ni? Det, alltså, vet inte. jag tror inte det har något liksom mönster i sig. Jag tror bara att det har att göra med att så här, vissa dagar så ligger planeringen, så är den lite överambitiös. Vissa dagar ligger vi efter, vissa dagar, alltså du vet, det kan vara såna där grejer, och då märks det på oss. Eller om vi är så här, vi är 100 pers idag framför kameran. Ja. Liksom. 100 pers och ändå har vi inte fått en enda roll. Konstigt det där. Och apropå det så skulle vi vilja spela upp ett litet klipp här. Mm. För vi har ju haft er båda innan, som sagt. Det har varit underbart. Åh, nej. Vi är väldigt förtjusta i er. Dröm om vår förvåning då. När vi sitter i somras. Vad har hänt nu? Ja. Det var inget roligt det här. Och så hör vi då på P1 ett litet sommarprat. Du pratar för att sätta scen till de andra då. Edvin berättar om hur livet har förändrats efter Young Royals kom ut och hur folk har reagerat på det. Ja. Och då fick vi höra det här. En podcast som drivs av två härliga killar vid namn Tom och Petter Härliga. som jag hatar. Vad fan? Vad är det här? Vad är det om? Det är fake! Det är jävla råttor! Fortsätt. Jag försöker göra det. Även om Försöker majoriteten hata inte oss. tycker om Tom och Petter för resten av deras liv. Har du något att säga? Alltså, jag har ju försökt att älska er. Jag har verkligen det.
Men ni måste ju komma hit och få våra 10-tals tittare. Locka dem till er. 10 var lite ambitiöst. Ja, det var lite ambitiöst. 9 personer. 8-9 kanske. Ja. Det beror på, nu när ni är med. Jag kanske. försökte, jag tyckte att jag blev behandlad som skit på er livepodd. Jag tror att det är det handlar om faktiskt. Vad gjorde vi mot dig då? Vi sa hur fort det var antydan till sex. Just hur fort, det! får jag fråga då? Hur fort i säsong 2 är det antydan till sex? Det är en definitionsfråga. Ja. Här är det. I Eller säsong 2? finns det faktiskt ett tid? Vad tror ni? Det går... det kan jag inte svara på. Men det är... Om jag får gissa Ja. så tror jag att det är tidigt. För det är så det är på i svenska. Eller säsong 2. Ja. Du vet. Ja, jag borde veta. Det är... Det är det. Ja, det är tidigt. Ja. Första scenen. Ja. Ja. Eller, Ja. nej! Nej, det är det inte. Nej. Det är andra. Nej men... Men ja, jag hatar er och det står jag för. Ja men vad bra, tack. Mm. Nej, men det var väldigt gulligt att du tog upp oss i alla fall. Väldigt bra klippt måste jag säga. Tack snälla, jag jobbar med det heltid. 3 dagar tog det där för mig. Får jag Titta. fråga, var det svårare att göra de intima scenerna nu när ni känner varandra bättre? Vadå för intima scener? Ja, vilka intima scener? Exakt Tom, vi vet inte vad de har för intima scener. Sprätt! De starka scenerna då? Det måste... Ja, okej. Nej men då kanske vi De inte ska svaga ta det. scenerna. De svaga scenerna mellan Var det er två. svårare att ta de svaga scenerna nu? De lite sämre. Nej men, Jo, men alltså vi så här- kanske inte får spoila om det är Nej, en men tid scener med vänner. det är så här att jobba med varann den här säsongen det var flabbigare liksom. Mm. Och det var Mm. liksom lite mer känslostarkt Mm. Ja. än säsongen, för att vi känner varandra bättre. Och vi har varit med om Och det hade massa liksom grejer. gått ett år av så här vänskap. Ja, Hängt och gjort massa vi- roliga grejer, sen ska vi tillbaka till det där. ja. Ett år senare, bara okej, Ja. nu ska vi liksom in i en vibe som inte alls är vänskaplig typ. Mm. Ja. Då blev det jävligt så här bara knäppt. Ja. Och då blir man så jävla self-aware, bara vad fan gör man? Alltså vad håller vi på med? Brukar folk skriva låtar till dig och sådär? Ja. Un bocadillo con queso. Con queso, Yo quiero jamón. por favor. Alltså, Något sånt. jag brukar dock skriva mest själv. Mest själv. Så ibland tar du emot förslag. Ja. Om du gillar det kan du ta det. Ja, Så kräddar du. tack. Moonwalk. Bocadillo con queso. Quiero jamón. Men Omar, du har ju varit med i Mello. Jag ser det. Du är väl ute på, är inte du ute på festival? Eller varit ute i sommar? Jo, jag har kört lite Rix FM och Vegalista i Norge. Jaha, hur är norsk publik? Jävligt bra. Är de det? Alltså norskar är riktigt galna alltså. Alltså, Mm. kasta grejer. Vilket skulle du säga var Ja, ditt det skulle jag säga. bästa gig i sommar? Jag har ett svar. det måste nog varit... säg det, vad tror du? Rockbjörnen? Tänk på att det är Absolut. november grabbar. Ja, just Det är det. november. Ja men sommar. Ja, i somras. I somras. somras. Var det Rockbjörnen? Rockbjörnen och Vegalista i Oslo var också riktigt nice. Okej. Och förmodligen Rix FM Stockholm också. Mm. Men det är nu på söndag. Aha. Så jag har inte gjort det än. Ja. Men det kommer bli fett för att det är Stockholm. Ja. Och det är bra publik. Är Stockholm bra publik? Ska vi gå grabbar? Nu på söndag, Ja, Rix FM. ja, Ja, gärna. säger vi så. Det är AIK-match. Derby. Det kommer jag inte gå på. Jag kommer gå på din grej. Jag vill se de här giggen. Ja. Vad har du för scenpersona innan du går på scen? Sätter du på dig någon persona då? Ja, jag blir ju mycket mer liksom... Jag är ju inte alls... Ja, det blir liksom dubbelt av mig typ på något sätt. Hur då? Det är händer här och var, det är tuttar som Det är- flyger, Ja. det är... Nej, men jag blir typ så här. Jag blir ett litet så här, mitt alter ego kommer ut lite. Liksom. Där jag bara så här, typ äger världen. Kan vi få mode. prata med ditt alter ego en Ja, stund snälla. bara? Framåt. Snälla. Nej, men det går inte att ta fram så.
You're Nej. an actor! Ska vi sjunga lite av dina låtar? Fruktansvärt. Aldrig. Alltså det här är ju, på sådana här ställen så kommer inte mitt alter ego fram. Vad är det Det är när det är så här få personer. Men har du någon rutin du gör innan? En sånguppvärmning eller vad gör du innan du ska upp scen? Jag är jättedålig på att värma upp. Mm. Överhuvudtaget, jag måste bli bättre på det. Men nej, jag har ingen rutin alltså. Inte? Jag bara softar. Hur, Försöker hålla nerverna nere, för att annars så... Det brukar vara så att förr i tiden när jag skulle så här, gigga så blev jag så jävla taggad och nervös. Och så gjorde jag bara för mycket på scenen sen. Och då blev det för mycket dans, för mycket sång och det blev bara pannkaka. För mycket sång. För Men mycket det är alltså skönsång. för mycket, och till slut så blir allt bara dåligt. För att man tar i för mycket typ. Så att, lite som att överspela det liksom. Har du gått till någon sån här coach, artistcoach, scencoach? Sångpedagog har jag gått till. Sångpedagog, men inte scencoach? Nej. eller? Nej, för det finns väl? Som man kan gå till. Jag har Alltså gjort det. det beror på, alltså... Har du? Jag har gjort det. Tack Peter. Alltså det beror på om Jag du skulle ska... ha gjort det. Sen Varför då? blev det inte så. Jag skulle ha gjort en roll. Teater Till- då. Just det, du ska Teater. spela Nej, mig. inte teater. Till vad då? Ja. Du skulle sjunga? Jag skulle ha gjort en roll i en film där jag skulle sjunga. Mhm. Men sen så fick jag släppa den rollen. För att, På grund av tid. okej. Hur mycket ringer det liksom? Hur mycket roller får ni kastade på er? Har det varit mycket jobb sen alltså- första sången kom ut? Ja men jag har fått betydligt många fler än vad jag fick innan Royals, det kan jag ju definitivt säga. För då fick du ingen. Nej. Så att bara att du har fått Royals är ju, det är ju hur mycket mer som helst. Ja, det är bara den jättemycket. rollen är Ja. Det är 100% mer. Ja, Ja, minst. det är 10 det. miljarder. Mm. Men det är ändå lite förfrågningar, det är kul. Ja, Ja. okej. Vad har du kommit ifrån? Vadå? Nej men vad har du kommit ifrån? Vad är det för typ av, är det film, teater, Det är, serie? det är både teatrar, Jaså? det är serier och det är filmer. Ja. Är det någonting som ligger i pipeline som du ska göra? Eller? Jag hade någonting i pipen som jag jättegärna ville göra, men det fick jag strunta i. För att Edvin hade inte tid. Exakt. För att Exakt, det Edvin är hade inte samma. tid. Nej, exakt. Tyvärr. Men det kan ju bli sådär. Han jobbar inte utan mig nämligen. Så Nej. det, Nej, exakt. Ja men verkligen, det känns som att de flesta, alltså att ett projekt ens går igenom är ett mirakel. Ja. ja. Det krävs ju resurser. Mm. Ja, men, Pengar alltså, gamla pengar. Gamla pengar. Ja. Yeah. Timing, skulle jag säga. Tur, timing och talang, sa Mm. Stellan Skarsgård en gång. Jag sa. Mm. Sa Stellan Skarsgård det? Mm. Tur, timing och talang. Mm. Krävs för att lyckas. Har du fått mycket förfrågningar efter? Alltså jag... Du var i LA också va? Ja, jag var i LA och träffade massa spännande människor. Kastade för projekt som jag bara hade kunnat drömma om. Mhm. Vilket var jättekul. Och det kommer ju in grejer via min amerikanska agent, liksom, som jag testar för. Som också är jätteroligt. Men Är det någon stor grej som du har missat som du kan säga? Nicolas Cage? fick den. Nej men fick den inte. Du Jaha. fick den inte, du skulle spela mot Nicolas Cage. Helvete. Aha. Men det är alltså det är så lång, det är svårt att säga. Jag hade kunnat säga hur många som helst. Ja. Men så här, jag kastar för projekt som alltså det är så lång castingprocess, det är så lång castingprocess så att jag skickar in en liksom videoprovspelning. Ja. Det betyder någonting men inte så mycket liksom, Nej, okej. för att det är ju 5 steg till för Ja. att få själva rollen så, att så nära har jag inte kommit än, hoppas jag. Men jag har testat för jättespännande grejer. Har du skickat in då self-tapes? Ja. Som du skickar över Atlanten? Jajamän, Ja, okej. med duva. Med Mm. duva? Mm. Mm. Du behöver inte använda duva, det finns ju fax. Okej, jag ska testa det. Ja. Ska beställa hem med fax. Nej men men sen kommer det grejer i Sverige liksom, och där har jag lite projekt som är på gång. Och det känns ju kul. Men sen är det också så här, ja, men som den här projektet jag pratade om precis, ibland skiter det sig liksom, och då får man bara leva med att det inte var menat så. Men hur hanterar ni mellanperioderna då? Mellan projekt? Är ni stressade då? Att så här, kommer jag få jobb i någonsin igen? Alltså den. Jag har känt så, förlåt. Nej, kör. Säker? Ja. Okej. Tänk om Vis gjorde så någon gång. Rör inte mig.
Prata närmare micken. Nej men jag har känt så typ nu i somras, för jag hade en månads semester och var så här borta från liksom typ alltihop, inga sociala medier, ingenting liksom. Och då kände jag, men jag blev rastlös också för att jag inte liksom, jag bestämde mig för att inte göra någonting, då blev jag rastlös liksom. Ja. Så det är svårt liksom. Men det är också, alltså, part of the job, Okej. tänker jag. Men vi skulle vilja ställa lite Tony-fråga. Ja, just det. För att vi har ju frågat då, våra tittare. Vad är klockan? Den är faktiskt, ni måste ju dra om 20 minuter Vad är kanske. klockan? 4:55? Ja, jag ska vara runt hörnet om 35 minuter. om Ja, 35. Men det är lugnt. Då är det ju super. Då ska vi alltså Till och med perfekt. köra lite såna här Tony-frågor. Tony-frågor är ju alltså frågor från våra tittare och lyssnare. Ja. Som kan vara dumma, de kan vara smarta, de kan vara vad som helst. Vi tar inget ansvar för dem överhuvudtaget. Vad gör ni en dag när ni inte gör något? Då antingen så är jag ute på sommaren då, ute och badar. Eller så kollar jag på serier eller gamear LOL. Vad för serier tittar du på? Vilken genre, vilken... Nej, alla möjliga alltså. Alltså, okej. Ja. Jag kollar på allt som ser ändå hyfsat Han kollar intressant bara ut. på Netflix. Eller HBO Max. Ja. Fan! Det är den. Det är den. Duel of the Fates. Har du kollat, kommer ni kolla på House of the Dragon? Ja, jag har kollat första. Ja. Jag har inte kollat, men jag har fått höra, alltså jag har aldrig varit ett stort Game of Thrones-fan, men jag har fått höra att man inte behöver vara det. För Nej. att se. Nej, jag sa det till dig. Alltså, du Just det. Ja. Sa du det till mig? Nej. Okej, han sa det till Svårt att mig. veta. Tom sa det till mig. Om du Man sa vet det. aldrig. Kan ha varit jag. Man vet aldrig vad jag säger till. Väldigt många. Låt ingen... Tom tar inga ansvar för saker han säger. Eller inte säger. Men jag har fått höra att man inte behöver vara Game of Thrones-fan. Nej, du Nej, behöver nej. inte vara det. Verkligen. Vad gör du en dag där du inte gör något? Det är nog lite liknande. Alltså, jag kanske går en promenad med voven. Hur är det med voven? Det är bra med voven. Han är skitglad. Okej. Han har aldrig varit lyckligare tror jag. Varför då? Men han har det bra på sitt dagis. Han är jättekär i en hund på vår gata som heter Alvin. Okej. Som han fick ett gulligt halsband av. Som Alvin hade gjort. Som Alvin hade gjort. Wow. Ja. Vad var det för... Talangfull hund. Ja. Ja. Otroligt. Ja, men han mår bra. Det gör jag, eller så kollar jag på... Antingen så kollar jag på något så här riktigt seriöst... Hardcore. Inte så, Edvin. Antingen kollar jag på något riktigt så här seriöst tv-drama. Ja. Eller så kollar jag på... Eller så kollar du på... Det är nästan värre det jag kommer... Nej, det är det inte. Eller så kollar jag på spökjakt. Jag kollar också på spökjakt! Det här vet jag! Jag är ju en lyssnare. Jag är Ja. en niner. Började du kolla efter du hörde att Petter kollade? Ja, faktiskt. För att jag hörde din analys av det. Mm. Att det är så kul att han säger att han är skeptisk hela tiden. Ja. Men ändå varje avsnitt säger jag svär på Luna Bell. Ja, exakt så säger jag. Ja. Jag såg någon där borta. Jag svär på Luna Bell. Ja, jag är skeptisk. Men han är så jävla... Vet du vad spökjakt är? Ja, Jocke men jag har inte kollat. Joakim Nej, jag har Lundell. inte heller Ja, kollat. det är faktiskt otroligt. Vi kan ju Han- säga är det det till kul? alla Ska du och internationella jag kolla lyssnare också. ihop? Absolut. Ja. Har inte du kollat? Nej, jag har inte heller kollat. Ja, men det är så Fan. kul. Och Joakim Lundell är fruktansvärt rolig. Ja. Alltså, Det är- inte bara för att hans person är rolig, utan hans skämt som Ja, han ja. gör är också jättekul. Det Jag finns skrattar en jättemycket. jag tror att jag skrattade så att jag kom snor och kräks. Undrar om vi tänker på samma grej nu. Det här är väldigt kul. När han ska provocera ett spöke. Och de är ju i ett slott. Ja. Och alla är livrädda. Och inklusive Joakim Lundell. Men han tar det här på ett helt... För att alla andra smyger ju runt på det här slottet. Spökslottet. Ja. Och vill liksom inte uppröra den här demonen då. Förutom my man Jockiboi. My man Joakim Lundell. Som säger då: nu kommer jag ställa en jävligt oskön fråga. Och alla bara: nej! Vill du döda oss?
Do you want to kill me? Do you want to hurt me? Why? Men jag tycker han är asrolig. De har också sån rolig jargong. Det är så otroligt många olika personligheter i den där gruppen. Ja, Daniel som... som är den svagaste av dem, han blir så tagen bara av att han går ut ur bilen utanför. Som att han börjar blöda näsblod så fort han ser. Så bara... Men är det alltid samma slott? Nej, det är Nej, olika ställen. Över olika hela Europa typ. Alltså, såhär, Jävlar. det är väldigt kul, men det är också så här, det finns ett jätteroligt klipp, nu kommer jag inte ihåg vilket avsnitt det är, men alltså, för det är väldigt roligt klippt också. Alltså det finns ett klipp när så här, Daniel då har blivit väldigt påverkad av det. Och sen så har det här mediumet som de har med lett ut honom. Och sen klipper de till liksom att gruppen står där och bara ja men Daniel mår jättedåligt, han har gått. Sen klipper de direkt till att man ser Daniel liksom klampa upp för trappen tillbaka han går in. Som en besatt person trampar han upp igen till demongrottan. Medan han typ fnissar. Ja, Det är väldigt och kul. att hans öga blir helt plötsligt vitt. Ja, Alltså han har... Nu räcker det. det är Okej. väldigt underhållande i alla fall. Ja, Och det är jättebra. Det här går ju i De november sista så 10 minuterna som vi har med er pratar vi om spökjakt. Ja, förlåt. Får inte vara så här. Okej, vad är... Det här är Tony-frågor igen. just det. Vad är det konstigaste... Eller jag säger det på engelska för att ni fick den på engelska. Aha. From Sasha. Hello, Weirdest Sasha. interaction with a fan. Alltså en fläkt. Weirdest interaction. Vi kan svara på svenska, de kommer översätta det. Jag fick ett mejl. Alltså jag har ju sjuka grejer, Säg då. men jag vågar inte säga för att då vet de vem jag pratar om. Det kommer är tillbaks. väldigt stelt. Okej, men du kan ju säga dem. För vår skull. Du kan ju säga det. Men jag ska försöka komma på någonting som har hänt det senaste, alltså efter Royals. Alltså jag fick ett mejl strax efter att säsong 1 hade premiär från en holländsk baron. Va? Mm. Oj. En Eller va? holländsk? En holländsk baron som sa att Young Royals handlar om mig. Är det sant? Oj. Det var ganska Det intressant. var jättefint ju. Ja, det var Hur fick han tag på din mail? Bra fråga. Det har jag också undrat. Och... Ja, Jag svarade honom aldrig. varför då? Därför att då skulle han ju veta att det var min mejl. Ja. Men det är ju en baron. Evin Reading official mail heter det. Ja. Ja. It's me. Men Nej, men jag fick en jätteslemmig och äcklig banan Jaha, okej. Det är av en person. Banana, platana. Platana. Platanos. Platana. Fick du det? Som luktade väldigt speciellt. oh. Och det kändes som att det hade Vadå, varit... du fick en banan hemskickad? Nej, av en person direkt i min hand som var en oskalad banan, en vanlig fucking banan som var slemmig och luktade konstigt, och jag tror att den hade befunnit sig någonstans. Ja. Och det Ja, har den. Så kan jag säga. Mm. Ska vi gå vidare? Det fanns en fråga nu, de skickas nog till din dator. De som jag tog ut. Ja, men ta fram din mobil. Helvete. De har lite med samma ämne att göra. Men var den god då, banan? Ja, men den åt jag absolut inte. Fan. Okej. Den åt jag inte. Men för det var, det ja. var ett annat Ja. fan som frågade, är det om ni på ett snällt sätt kunde ge, eller jag läste den här på engelska. Okej. If they could politely set some boundaries for fans, what would they be? Intressant fråga. De vill kolla om de har gått över gränsen och var gränsen går. Ja. Jag vet Banan. inte, kom inte hem till banan är ett bra gräns. Det känns som Banan, att, inga slemmiga bananer. Nej. Inte komma hem till mitt hus. Mm. Det är nog en gräns. Ja. Ja, finns väl massa gränser, men Det finns som jättemånga ändå gränser är man så skulle kunna här. sätta, men det beror lite på situationen också. Liksom. Det är en svår, bra fråga. Duktig Tom. Tony. Duktig Tony. Tony är duktig. Okej, inte komma hem till huset. Inte komma hem till oss. Ja. Och helst inga slemmiga bananer. Men är det jobbigt om folk kommer fram och kramar och så? Men eller? grejen är, det fina är att många frågar. Alla frågar inte. Men många frågar, får jag krama dig? Ja, och då är det okej. Då brukar jag Jag säger säga nej. ja, tack för att du frågar. Ja, säger du det? Ja. Ja. Tack för att du frågar nej. Ja. Tack för frågan. Ja. Absolut inte. Det är där. Får man krama dig om man frågar, tror du? Ja, Beror på. det beror verkligen Om på. de har mustasch eller inte. Jag körde ett Rix FM-stopp häromdagarna, och det
regnade sönder och då skulle jag precis ha en signering. Mm. Och alla alltså det är som att alla har hoppat in i en sjö. Så blöta är de. Och så alla liksom vill kramas. Så jag bara kramar alla typ så Det är här. vätskor. Ja. Jag har mycket vätskor mot dig. Så inte om man är så här helt Inte helt jävla blöt. Ja. Okej. Då kan man kanske Det känns ändå rimligt. Alltså Ja. att någon kommer fram och är helt dyngsur och bara kramas. Ja, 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 kanske. självklart. Fortsätt. Nästa fråga, Tony. Jag säger det som Tony hade sagt. Ja. Fetischer. Fetischer. Vad har ni för? fetischer. Har ni några fetischer? Nej, jag tror Jo, ni har något! Vet ni vad den andra har för fetisch då? Ska vi bara säga något om varandra då? Ja, men Vi nog får vet bara ni. kasta ut något med det. Eh, Armbågar. Tokiga Han blir armbågar. galen. Ja. Mm. Go on. Jag Nej, har nog men inga jag- fetischer tror jag. Jag är ganska soft. Men snälla. Va? Så att alla som har fetischer är osofta? Jag menar inte så, jag bara menar att jag är mjuk. han Aha. gillar... Oj då, det är ett problem. Problemfetisch. Ja. Vad gillar jag? Säg då, det här är kul. Du har min permission. har jag. Speciella tillfällen. Jaha, okej. Födelsedagar. Tolka det som du... Födelsedagar, Påskafton. påsk och nyår. Okej, men jag har en till Nej fråga. men alltså så här lite... Nej men vänta, så att, som i, du tänker att Edvin då är mer så här: oj, det här är lite farligt, och här får man inte göra något kul. Ja men Och så kanske. gör- Ja. Hur stämmer det in? Det behöver inte vara något farligt, det kan vara så här. Det kan vara spontant, det kan vara... Jag fattar Nej, inte vad han skitsamma, menar. jag orkar inte. Jag kan inte gå längre än så, för det blir bara... Det Men blir jag kan, vad fan menar han? Jag vet inte! bara... har ingen aning. Nej, det var inget. Speciella Jesus tillfällen. Christ. Jag försökte Fråga. hålla det väldigt milt, men det går Men vad inte. har Omar då, om du får gissa på Omars fetisch? Vad skulle vara närmast? Svårt med fetischer. Ja, det är fan det. Vi Det är kan gå svårt vidare. att säga. Vi kan gå vidare. Vi går vidare. Tycker ni om Tyler Swift? Vanlig fråga. Det kan vara Alltså fetisch. den frågan får vi så ofta, Ja, jag fattar är inte det grejen. sant? Ja, skit i datorn. För all del. Tycker ni om henne? Ja, men hon är god. Ja, men bra. Hon gjorde en låt till original score till Där kräftorna sjunger. Den var Jaså? väldigt fin. Jaha. Ja. Okej. Som heter Carolina. Hur många gånger har ni sett om säsong 1? 10 gånger? 5? Va? 5 gånger. Max 2. Och såg ni den själva eller såg ni den med familj? Alltså grejen är att jag har sett avsnitt för avsnitt med olika människor Jag hela med. tiden. Ja, Så att jag, Jag med. Jag hade en säkert- liten busvisning för mina närmaste kompisar. Busvisning? Alltså, Alltså, som smyg. du har fått hem? Ja, Ja. okej. Mm. Jag har sett varje avsnitt, särskilt de första 2 avsnitten har jag sett många gånger. Många gånger. Men i sin helhet har jag nog sett den kanske en gång. Hela serien. Ja. Alltså totalt så. Ja, eller ja. Ja men då, jag med då, typ en gång. Ja. Men man har ju sett avsnitten 1000 gånger. Okej. Ja. Man och man? Nej. Kvinnor? Åh nej. Gud nej. Gud, nej. Cancelled! Gud nej. Det blir- Don't cancel me please. Bam. Bow! Ja, exakt. Nej, du behöver inte oroa dig. Här kommer en, också en fin. Ja. För Tony har varit snäll idag också. Gulle-Tony. Fråga inte bara om fetischer. Hur känns det att ni har förändrat livet för så otroligt många över hela världen? Bland annat mitt hjärta. Tony. Mm. Jag förändrar Tonys liv. Hur känns det att ha varit med i ett projekt, göra en sån här sak som faktiskt folk förändrar folks liv? Det är ju inte bara att det förändrar ens konstnärliga, för många människor förändrar det hela deras privatliv. Alltså deras syn på sig själva. Alltså det har varit helt fantastiskt ändå. Alltså det har ju... Ja, det Jag- är ju starkt, det är otroligt starkt och det är liksom, man vänjer sig aldrig riktigt. Jag hade en konversation med några liksom hängivna från vår publik på Rockbjörnen. Jag ska inte säga den här personens namn, men den här personen vet nog, alltså Ja. lär känna igen sig. Men det föll tårar liksom. Och det, Från dig eller från... Från henne. Okej. Eller hen, jag vet faktiskt Ja. inte. Men det Men var fint. Går det att ta till sig det? Alltså, går grejen är det att jag kommer liksom förstå? ihåg när man var ung och kollade på serier eller filmer eller whatever och så bara blev man så tagen av det man såg. Vad har din största besatthet varit när det kommer till en sån serie? Alltså jag kommer ihåg när Skam kom ut. Ja. Mm. Alla gick runt och kallade varandra för drittsäck. Och... Ja, det var
Men det var bara så sjukt hur så här. Kaddare? Nu kommer inte jag ihåg så här. Skuffet. Nej, men filmer i allmänhet när man har kollat och så har man så här sett upp till de här skådisarna typ. Och att de har förändrat någonting igen typ. Det är så sjukt att så här, vi är de för några andra människor. Ja, Liksom. det är otroligt. Harry Potter-gänget var ju det för mig. Okej. Ja. På vilket sätt då? De betydde jättemycket för mig. Och jag kunde relatera. Bodde du under trappa? Ja. Nej men det var, jag hade en liten Harry Potter-klubb när jag var liten. Jag och mina 2 kompisar, Isak och Malin. Jag har en brädspelsklubb om Game of Thrones som ni vill vara med. Det är bra. Okej. Det är många som tackar nej till det. Det är det. Det är konstigt tycker jag. Ja. Hörrni, vi ska avrunda. Ja. Och, Det betyder mycket i alla fall, jag vet inte om vi fick fram Ja, ja, men det betyder fick mycket. ni fram. Ja. Ni har ju också inte bara blivit superstjärnor, ni har också blivit fashion-ikoner. Och Du har ju varit med på cafés, Ja, men, bäst klädda. Ja men tack. Toppen. Du var 5 va? och du har Ja, din jag tror mormors jag har t-shirt min på dig. mormors t-shirt på mig. Otroligt fin, men Där vi ser ni. tänkte... Jättevacker. Skillnaden. Det ligger Ja. 2 t-shirts bakom er. Och jag vet inte om du når dem. Ja. Ska jag ta dem? Ta Ja. fram dem så kan ni se. För det här... Och så kan vi också säga till era fans utomlands vad våran merch-sida heter. Saljersomspår.se. Där kan ni beställa. Där har ni varsin. Ja! Ja, Åh, vad jättebra. Så då vet ni att Om ni ska bowla någon gång. Ja! På Birka! på Birka Birka Bowling. Bowling, Wow. så varsågod. Då ska man ha på sig de här. Ja. Det är Gud, vilken gratis fin. inträde. Mm. Du driver? Det är gratis inträde. Är det redan? Nej sluta, är det det? Är det det? Ja. Nej. Nej men vad fint. Ja. Underbart. Otroligt. Puss och kram. Puss och kram. Puss. Tack. Hej då!